fuck in his box to stop. Nej då, dina gamla ögon bedrar dig inte, Brucey. Trots allt, du känner mig bäst av alla. Lägg av, snyggo! Ah, den nya grabben. Öronen är för långa och jag saknar kepen. Men det är inte så pjåkigt, inte så pjåkigt alls. Ligg kvar för all del, Bruce. Det är bara en gammal vän som har kommit för att säga hejsan. Hejsan, Batman. En god yxa. Gullet, vi är gäster! God kväll på er! Välkomna till vårt vackra hem! Var är Robin? Robin? Det finns ingen Robin här. Han kanske menar vår lilla Jim. Självklart, så är det. Ah! Nej du, inte kika! Mammas lilla hjälpreda. Vet du, Bats, vi har lekt den här katt och råtta leken i åratal. Det har varit hemskt skojigt. Men den trista sanningen är, ingen av oss blir yngre. Den gamla klockan tickar på. Helt riktigt, sötnos. Och Harley och jag tyckte att det är dags att bilda familj. Att sätta en Jokern junior till den muntra världen. Men istället för att gå igenom glädjen med barnafödsel så bestämde vi oss för att adoptera. Vi kunde inte göra det lagligt, men sen kom vi på att du alltid har haft ett par överblivna ungar i hasorna. Så vi lovade en. Nej. Herregud. Givetvis behövde han formas en smula. Det gör ju alla barn. Men med tiden kom vi att älska honom som en son. Hälsa snällt, Gigi. Vad är det med dig, Batman? Inget kvickt svar på tal? Inget hot? Då får väl jag stå för snacket. Våra familjeminnen. Jag ska först berätta hur jag åstadkom under Robins förvandling. Han försökte verkligen kämpa emot i början. Du skulle ha blivit stolt över att se honom så stark. Men ganska snart började den kära pojken dela med alla möjliga hemligheter. Hemligheten som jag håller helt för mig själv, Bruce. Det är sant, Bessie. Jag vet allting. Och ungefär som för pojken som tjuvkikar på sina julklappar så måste jag erkänna att det är ett rejält antiklimax. Bakom bisterheten och batarangerna så är det bara en liten pojke i lekdräkt som gråter efter pappa och mamma. Det skulle vara roligt om du inte var så patetisk. Strunt samma, jag skrattar i alla fall. Ah,
lista ut en bad bluff. Den missnöjde herr Drake är mycket riktigt i min tjänst. Det tog honom ett par år, men han förstod till slut vem som leder det verkliga vinnarlaget. Det här är en av USAs försvarssatelliter. Hyperion-klass, laserbeväpnad. En användbar liten manik för att skjuta ner fiendemissiler eller för att göra det riktigt hett om öronen för någon. Se det som en stadsbrännmärkning i enorm skala för att påminna alla och en var om att detta är Joker-territorium. Du får gärna försöka stoppa oss, men jag tror att chansen är försvinnande liten att du lyckas. Tjingeling! En övergiven godisfabrik. Precis hans stil. Wayne, jag tror jag har någonting. Ladda ner min sändning och se åt Gordon och skicka folk till den här adressen. Jag åker... Du var med en riktig skvannerbyta. Källa på mig innan jag fått ha mitt roliga. Nu blir det smis. Batman dök upp så vi blev tvungna att dra. Men vi lyckades rädda den här konsolens minneskort här. Ja, jag vet. Det är inte mycket, men... Ja. Är inte mycket? Det är ingenting. Nålår. Allihopa. Ni är en skam för namnet Jokern. På min tid... På din tid? Ända sedan du lurade dig in i det här gänget så har det varit din tid hit och din tid dit. Bonk. Din tid är över, gamle man! Även om det är den du säger att du är, och personligen så tror jag att du är en bluff! Ah, du sköna nya värld. Där såna klantskallar vandrar. Han tvingar ju oss att dra runt och snor massa töntskräp, men inget cash! Han vägrar att berätta vad hans plan är, om han nu har någon. Jag vill sluta! Om du insisterar. Jag skojar ju bara. Ingen... Gjorde jag med? Hoppsan. Fast inte längre. That's also how we did it in my day. Vet ni, ungar, mycket har förändrats med den gamla farbror Jokern har varit borta. Ett nytt Gotham, nya regler, till och med en ny Batman. But now I'm tanned, I'm rested, and I'm ready to give this old town a wedgie again. I have to know you're with me. Will you say it for me one time? We're with you. Little louder. We're with you. Dee Dee? We're with you. Boys. We're with you. Bonk. Oh, right. Dead. Dee Dee, be a lamb and sweep out the trash. There's a good girls. Men nu är jag solbränd. Jag är utvilad och jag är redo att ge denna gamla stad en omgång igen. Skjut, chef. Cool, min pojk. Vi kommer att behöva en annan systemscanner. Finns det någon som kan vara villig att donera en? Ska kolla. Det vi söker är definitivt högteknologi. Det här är de enda ställen jag kan hitta som kan ha en sån. Nej. Ska vi dit? Det är ju värsta säkerhetspådraget. Ja, visst. Men vad skoj det blir.